Så ska vi återvända till 1986, för då kom Maja Robsén till Sverige efter flykt från oroligheter i Iran. Mm, och med sig till Sverige så hade hon dels en liten son och också en livsdröm som skapades långt tidigare via ett möte med en person i ett flyktingläger när hon var 5 år gammal. Mm. Här ser ni bilder från tiden före, och nu säger vi hej och välkomna till Maja och sonen Rosse. Tack. Välkomna. Tack. Maja, Moskva. Ditt liv började med oroligheter kan man väl säga, och flykt. Berätta, vad var det som hände? 1980 när vi för första gången flydde från Irak till Iran med mina syskon och min far och mor. Och då var vi 13 syskon och pappa och mamma. Då 15. Mm. Och vi flydde till till Iran, och där mellan gränsen mellan Iran och Irak, där var vi på en flyktingförläggning eller tältläger kan man säga. Ja. Och dagarna efter kom en vänlig och sympatisk läkare in och började hälsoundersöka som vanligt, som man brukar göra här i Sverige också. Och sen den känslan som jag fick av den här kvinnan, det har jag verkligen, måste jag säga, än idag, henne, har jag henne framför mig när jag gör saker och ting och sådär. Hon sätter prägel i mitt liv till det jag är idag, om jag säger så. Mm. Du var 5 år gammal. Ja. Jag var 5 år, ja precis. Mm. Men om du tar oss tillbaka dit till tältläget och omständigheterna, och vad det var som gjorde att det här stora intrycket gjordes, vad skulle du säga då? Ja, vi var väldigt sårbara som flyktingar, och hennes värme, hennes bemötande, hur hon tog emot oss, och hon undersökte mig som en 5-åring och klappade mig i axel och sådär, och går det bra och sådär. Och sen när jag tittade i ögonen på henne, det var den där blicket än idag kommer jag att minnas. Mm. Och sen när hon gick så sa jag till mamma, jag ville bli som hon. Och sen då puttade hon mig bakom sig och sa, det är inte dags för det här snacket nu. Mm. Sa mamma till mig. Och nu förstår jag varför hon gjorde det. För att hon hade otroligt mycket med 12 barn och 13. Mm. Skulle säga så. Men du bar med dig den här drömmen och den här känslan och hela vägen hit till Sverige så småningom. Ja, och sen när jag kom till Iran, då var det så här att jag började studera där som 6-åring, om man säger, året efter. Och sen började på natur, och där jag gifte mig vid 18 års ålder med Rosses pappa, min före detta. Och jag funderade på att jag skulle bli medicinare eller läkare. Mm. Ja, jag studerade 6 månader på universitetet i Teheran, men det gick inte så bra för att min före detta var politiskt aktiv. Mm. Och vi kunde inte stanna i Iran helt enkelt. Det var ju i den vevan som var revolutionen i, vad ska man säga, i den högsta men revolutionen. Ja, så var det. Mm. Och sen vi bestämde oss att vi skulle, eller han sa ju att vi skulle, vi måste fly igen. Ja. Och hur ställer du dig till det här? Jag var gravid med mitt andra barn och Rosse var 2-3 år. Mm. Så, vad ska man säga, för sina barn gör man allt. Allt i livet. Och jag tänkte, okej, nu är det mina föräldrar gjorde för våran skol. Och nu måste jag göra för våran barns skol. Och då tog du dig hela vägen slutligen hit till Sverige. Till Sverige. Och livsdrömmen tog du med dig och förverkligade. Vad är det som har hänt i Sverige? Ja, i Sverige började jag som vårdbiträde året efter att vi anlände till Sverige. Och sen där fortsatte jag som undersköterska och jobbade parallellt. Sjuksköterska och jobbade parallellt och hade familjen och så. Och sen till sist undersköterskeutbildningen, då var det så att jag jobbade och praktiserade på en gynavdelning. Mm. Mm. Och där kom jag i kontakt och förlossningen med en barnmorska, hur hon gör och sådär. Mm. Och då blev jag intresserad, det här ska jag göra, tänkte jag. Och sen 1989, då var jag färdig barnmorska. 98 var jag färdig barnmorska efter sjuksköterskeutbildningen. Jag måste höra med dig, Rosa. Du var 4 år när ni kom till Sverige. Vad har du för liksom första minnesbilder från Sverige?
Det är väldigt, väldigt få minnen då från den tiden. Men jag minns att det var kallt. Jag minns att någon hade förirrat sig i skogen någon gång från det här flyktinglägret vi var på när vi kom till Sverige. Eller flyktingläger i Sverige, var det inte inget läger. Men flyktingförläggning var det. Ja. Och då minns jag att det var kallt och det var fara för att det är kallt och man kan inte förirra sig då. Mm. Det är väl det, kallt, vinter. Och det fanns ju Iran också i och för sig, men det minns jag inte då. Så det var det första jag minns. Första minnesbilden jag har. Det som vi tycker är så fascinerande med den här historien och så många andra också, att den här livsströmmen som föddes så tidigt har tagit sig hela vägen hit och blivit sann. Vad tänker du när du hör, när du sitter och lyssnar på mammas berättelse? Jag tänker lite grann på dagens flyktingssituation och jag är själv asylrättsjurist och jag ser de här barnen, de ensamkommande barnen, mina klienter som kommer in. Och då tänker jag ibland på att de här har också en livsström som skulle kunna förverkligas här, liksom vi hade fick väldigt goda möjligheter att göra. Och det är inte bara vi. Men vi tittar på vi sitter på flera olika generationer av folk som har kommit till Sverige i stötar från olika delar av världen. Och jag tror att alla kan bli väldigt goda samhällsmedborgare var man än är i världen. Och i Sverige finns det väldigt goda förutsättningar för det. Vi får inte glömma att vi är svenskar idag. Men vi var inte det när vi kom. Vi blev det. Det tar tid, det går. Det gäller bara att man får rätt bemöten när man kommer hit. Men den drömmen som din mamma närde och som hon förverkligade måste ju liksom ha påverkat hela ert liv. På vilket sätt har det påverkat dig att du har fått se din mamma kämpa så hårt för att verkligen kunna förverkliga sin dröm? Det har ju såklart varit väldigt, väldigt inspirerande att se att en person som kommer hit i vuxen ålder med barn och är höggravid verkligen, verkligen gör allt hon kan i sin makt för att få förverkliga sin dröm. Så det är ju helt, det är magiskt. Det var det som gör att jag själv vågade starta egna företag också. Så det var ju, och sen att bli helt medtagen av att mamma ville starta. Och då blev det väldigt enkelt för mig att haka på det. Och hjälpa till med det jag kunde. För att det skulle bli verklighet. Du driver två stycken kliniker nu. Ja, det har vi. En i Alby och en i Älta. 2012 var det som jag bestämde mig efter 14 år att jag jobbat på förlossningen i Huddinge och har ju frilansat mellan Huddinge SÖS och Södertälje mellan ungdomsmottagning. Förlossning kanske? Förlossningen, ja. Och mödravården. Ja. Då tänkte jag, ja, nu är det dags att göra det. Och sen det här, den här idén, det har ju funnits hela tiden att jag hjälper människor och i synnerhet kvinnor. Just det. Det är någonting som jag kommer alltid göra tills den dagen som jag lämnar jorden. Att så är det. För tillbaka till det igen då, avslutningsvis, som skapades vid 5 års ålder, som du nu har då färdats långt och lyckats få jobba med, helt på egen hand. Kan du besvara, hur känns det när du väl är där i din livsdröm och lever den? Det känns fantastiskt och jag skulle vilja säga att har man drömmar och finns det förutsättningar, målsättningar i livet, det är bara att kämpa och gå vidare. Ibland är det så här att det kan vara lite svårare, en lång väg, lite byråkrati, men har man målet i siktet, då lyckas man. Och har man en sån underbar son som har hjälpt mig otroligt mycket. Och idag är det så här att vi har ju kommit överens att jag lämnar över min företag till honom. Jag är grundare för Mamma Proffsen, men det är Rosse som äger hela företaget idag. Så är det. Ja, man är fortfarande vd, ska jag säga. Bra! Jag fick så här lite lätt påstånd. Ingen skulle kunna berätta så mycket mer. Men tack för att ni kom hit och berättade om livsströmmen som blev sann här i Sverige. Tack för att vi fick komma. Tack snälla Rosse och tack. Maja. Tack.